Hej allihopa! I min haul-video så var det väldigt, väldigt många av er som sa att ni ville se någon video med den här snigelansiktsmasken. Och det var även flera av er som gärna ville se en first impression-video när jag använde den här. Så varför inte tänkte jag? Så idag tänkte jag alltså filma en first impression med den här masken från Kina som innehåller snigelsekret. Jag vet inte om den är från Kina, men Asien där någonstans. Den heter Snail Hydrogel Mask och kommer från ett märke som heter Elisha Koi. Jag köpte den här på eBay och då fick man 3 stycken, tror jag det var, för ungefär 40-50 kronor. Jag kommer inte ihåg, jag tror det var typ 7 dollar eller något, jag kommer inte ihåg exakt. Och jag kommer länka säljaren här nedanför om det är någon som vill gå in och kika efter att ni har sett min first impression. Men i alla fall, jag har precis duschat och då brukar jag alltid bli lite extra torr, speciellt nu på vintern. Och därför tänkte jag att det kunde vara passande att testa den här masken just nu eftersom den ska vara återfuktande. Och för att läsa lite vad den här masken ska göra då, så står det dels att eftersom den då innehåller snail slime, som de så fint har skrivit, så ska den vara lite så här kylande mot huden, samtidigt som man ska få väldigt mycket fukt och näring till huden. Och det står även att den ska tajta till huden lite för att typ få långvarig effekt av den här återfuktningen. Och förutom det här snigelsekretet då, så innehåller den även lite så här havsvatten och antioxidanter, grönt te. Jag översätter om någon undrar varför jag låter lite så här seg. Aloe vera och sen något annat som jag inte vet vad det är. Ja, men lite gott och blandat i alla fall. Och den här masken ska sitta på i 20-30 minuter. Så ja, vi börjar med att applicera den och så får vi se hur det går till att börja med. Yes, och det är alltså en sån där sheet mask. Och den ska tydligen vara i 2 delar, så en del för övre halvan av ansiktet och en del för nedre halvan, vilket jag tror kan vara bra, för de jag testat innan har inte alltid passat så bra liksom. Så vi sliter upp här. Just det, jag ska ta bort håret först så jag inte får massa snigelslem i håret. Så. Oj, det är kladdigt när man öppnar. Tur att jag har en handduk här. Okej. Okay. Då när man öppnar så får man liksom, oj, ta ut masken här och det är väldigt kladdigt. Okej, okay, här har vi då. Men det här känns ju inte som, är det här verkligen? Här är, här är överdelen tror jag. Fast jag är inte säker. Aha! Okej, det här går inte så bra. Okej, kladdigt, kladdigt, kladdigt. Det lossnade visst från själva... det här var typ skyddet mer. Så nu, det här är alltså själva masken. Så nu måste jag försöka få ut det här och få på det. Så jag gissar på att det här är till munnen. Slimigt. Okej, så nu sitter jag i alla fall på. Och nu kan jag inte prata så bra eftersom jag inte vill öppna munnen för mycket. Men den sitter i alla fall på bra, så det är positivt. Oj. Ser så här lagom fräscht ut alltså. Okej, så det är så här det ska se ut, att man har lite så här skydd. Och sen så... ja, sen så ska jag lägga den på så här vackert. Okej, nu ska jag se här. Vill jag inte få in det i ögonen här direkt. Och jag har en spegel här om ni undrar varför jag tittar hitåt. Okej, så. Och sen tror jag då att jag ska ta av den här. Så, det var så det skulle vara. Så jävla het jag är alltså. Det är ju extremt.
Åh, den där ska man inte ligga med näsan för då andas jag in det där. Okej, jag tror jag satte den här lite för långt ner. Jag ska se om jag kan flytta upp den lite. Ah, alltså det är extremt slimigt. Okej, nu kanske den hamnar för långt upp. Ah. Okej. Så. Så! Nu sitter den alltså på. Helt okej applicering ändå. Det gick inte så bra eftersom de här skydden ramlade av, så då blev det lite svårare. Men alltså nu när den väl är på så sitter den verkligen, jag känner liksom att jag kan prata och liksom röra mig utan att det ramlar av. Det sitter liksom på ordentligt, vilket jag tycker är viktigt med sådana här sheet mask, för jag vill ju ändå kunna röra mig och inte behöva ligga typ så still. Så det är bra, som sagt, väldigt, väldigt, väldigt slimigt är det. Så tycker man att det är lite läskigt med tanke på att det faktiskt är snigelsekret i, så kanske man inte är så sugen på att testa den här, för det är verkligen alltså klibbigt och kladdigt, eller inte klibbigt men slimigt liksom. Men ja, nu ska den här alltså sitta på i 20-30 minuter. Eftersom min hy är väldigt torr så kommer jag nog låta den sitta på i 30 minuter. Ja, jag återkommer när den har suttit på i 30 minuter, men för er så kommer det vara typ nu. Så där, då har alltså masken suttit på i exakt en halvtimme och som ni ser så sitter den fortfarande på väldigt bra. Jag har suttit vid datorn, jag har suttit och med mobilen lite och sådär och ja, den sitter fortfarande på, så det tycker jag är väldigt bra. Den har inte heller liksom kladdat något utanför, för där vet jag med en annan sån här sheet mask att produkten liksom nästan rann lite nedanför, alltså att det lossnade från masken, men den här liksom har suttit på plats och hållit sig där det ska helt enkelt. Och det skulle ju vara en sån här kylande känsla stod ju, och där började jag känna ungefär halvvägs in, så när jag hade haft på den ungefär en kvart, då började jag helt plötsligt känna hur den var liksom lite kylande. Och där känner jag fortfarande nu, så det tog ett tag innan det kom, men jag tycker ändå det är en skön känsla. Jag kan ha lite svårt för sån känsla på ansiktsmask eller ansiktsprodukter. Jag kan tycka det är lite obehagligt, men det här var liksom bara en lite kylande känsla och en väldigt behaglig känsla, så det blev inte för mycket, så det tycker jag om. Men ja, det är väl det som jag ska säga nu innan jag tar av mig den, för nu tycker jag det är dags att ta av och se hur resultatet är, om jag känner mig mer återfuktad och så. Så vi börjar se om den är lätt att ta av. Hopp! Utan att slänga den överallt smink. Så! Då är alltså den av, jag vet inte. Om det står bara att man ska ta av den och sen inget mer, så jag gissar på att man inte ska tvätta bort den, så jag bara smetar in resterna lite så här. Så ser det alltså ut nu när jag tagit av den, och nu liksom det är fortfarande lite kladdigt. Så vi får se om den sjunker in lite nu medan jag pratar. Jag vet inte, vissa masker kan man ju ta bort liksom det överflödet med typ en bomullspad, så om det inte sjunker in snabbt så får jag göra det, men det som den här masken skulle göra var ju då eller framförallt att återfukta, men det står ju också att den typ skulle tajta till hyn lite. Jag vet inte om jag har sådär jättemycket att tajta till, men jag vet inte om jag tycker att jag ser så stor skillnad i det. Nu känner jag i alla fall att produkten börjar sjunka in i hyn eller huden, så det känns som att det går ganska fort, men det är ju fortfarande en så kladdig hinna. Men jag låter det här sjunka in lite till och sen så återkommer jag och berättar hur huden känns efter det. Nu har det väl gått ungefär 5 minuter, lite till kanske, ja 5-7 minuter eller något, sen jag spelade in sist, och nu tycker jag att den har sjunkit in ganska mycket i hyn. Det är fortfarande lite kladdigt, men jag måste börja laga mat, så jag måste filma det här nu.
Men som sagt, pyttelite kladdigt kvar, så det tar ett tag för den att sjunka in i hyn, men det är liksom inte jättekladdigt, men jag kanske inte skulle typ börja sminka mig på det här nu. Men ja, huden känns definitivt mer återfuktad. Jag känner inte så här, när jag har duschat då brukar jag känna liksom direkt att jag måste smörja in mig. Och nu när jag har haft den här masken så känner jag liksom att kanske inte måste smörja in mig direkt, jag kan vänta till ikväll innan jag går och lägger mig. Så jag skulle nog definitivt säga att jag tycker om den här masken. Det här är ju bara första intrycket, så vi får väl se vad jag tycker sen när jag har testat alla tre eller gjort det två gånger till. Men alltså, av det som jag har upplevt idag så tycker jag om den. Jag tycker jag är väldigt återfuktad. Den satt på väldigt bra, den var inte obehaglig på något sätt att ha på sig, utan den var väldigt skön. Vilket är skönt när den ska sitta så länge som den ändå gjorde. Det enda negativa jag kan säga det är väl att det tar lite tid för den att sjunka in. Så det är ju ingenting som sagt som man ska använda om man är stressad eller typ precis innan en utekväll. Utan det är ju mer när man har tiden till att lyxa till det lite. Så ja, jag ska väl avsluta där och sätta igång med maten då. Så jag hoppas ni tyckte om den här videon, och gjorde ni det får ni jättegärna ge tummen upp. Och så hörs vi i nästa video. Hej då allihopa!